Om jag bodde i Dalarna skulle jag tänka på mig, jag skulle tänka på andra och vi skulle försäkra varandra om att det vi möter, möter vi tillsammans. Vi skulle gå från ord till handling och starta vårt eget försäkringsbolag, vår egen bank. Vi skulle heta Dalarnas. Vårt överskott skulle vara gemensamt och delas ut som återbäring. Den skulle gå till våra kunder, människorna i Dalarna. Ibland är dröm och verklighet närmare än vad man tror. Nu kommer återbäringen.